Tjena Ica! Nu ska vi bjuda in Jim idag till att fiska, skulle det fram. Vi kör i samma spår tillbaka, det blir lite hårt här. Ja, det är väl lika bra det. Fan, blir det 10 grader ändå? Ja! Ja! Nej, nästa gång. Jim är välkommen till Skulesjön att fiska en helg framöver här. Kanske 5:e, kanske 4:e mars någonstans där. Fisken börjar röra på sig, pelagiskt. Du håller på micken. Sådär ja. Solen lyser. Välkommen. Gödan och drickat är serverat. Vad gör du med påsen nu när den är tom då? Jag slänger den på plats, här på hög. Då trycker vi ihop då så det får fast med träd. Svallis. Passar det nästa gång du kör förbi Erik? Får du in någon kaffe eller? Du måste ta 5 minuter först. Varsågod då. Bakom det. Titt, prata häst. Vi ska grilla hamburgare sen. Var det inget bättre där eller? Det var fullt med gear. Han flyttar ut en bit till då. Tänkt att funka. På det ena hållet så går det att dra linan. Andra hållet är ute. Ah, fart. Simpla. Lätta i. Fart då? Jag har inte tänkt på. Hur fan går det till som då? Ja. Du menar att det är bara plasten och allt det här? Nej, det är nog teknik. Redan.
fiske bara, det är bara en orsak till för att fara ut och äta grödor. Oändliga mängder grödor. Planen igen. Dra nu då. Ja, visst. Dra nu. Ska jag dra? Vad jävla vänta. Ja. Nej, lös. Bra. Vad fick du med då? Snittar lite här, ja. Han blir svårt med en hand. Du är på vinnardragen nu, eller? Pirken. Ja. Ja, men jag håller på att filma nu liksom så här att det blir liksom spontant. Ska vi grilla snart? Ja, det börjar dra ihop så. Vi far. Vi får på max. Vi har inte gjort någonting på hela dagen, bara ett. Ja, jag har en. Nej, jag släppte. Skit. Nej! Jo, nej! Jävla skit! Kast! Vad bra! Få på en halv kilo sabbar. Släpp ner den i hål igen för att göra bra tv. Vad händer då? Mm. Jag får bara testa bottenmetet. Jag slår klinan. Då vet man inte med en nappa ska finnas en fisk om man... Säg till Selin. Tre! Mottugg måste man göra rejält. Två! Ett! Kör! Oh! Lakan. Har jag en? Har jag en? Jag tror du skojar. Men titt monstre! En riktig bamsing. Björn. En bamsing. Bamsing, här har du bamsing. Mm. Bamsing. Nu står den än. Färg på honom. Om ni är ja. Ett kanske. Gick på honom. Coolt. Men titt vad gött. Mm. Bara god saken. Var inte svar. Jag ska peta med en pinne och sen. Men lite fäska då. Titt vad du står på honom. Mega. Jag har aldrig sett några skor fram till honom. Den har dragit mig sen ju. Han om vi tar fisk nu då? Jo. Han som är dum nog att få dem att ta honom. Det fiskar lakan sen då. Mm.
har du köpt för någonting? Marschaller. Hur många? Ett par tre. Ica, Quantum.